på pinnen. Hej hej, vi är på film. Vi är på film redan. Ja, vad gött. Det är så. Jävlar alltså. Så, Björn. Yes. Det var dags. Ska vi berätta vad vi ska göra nu? Vi ska åka upp till Västerbotten i Sverige och hänga på oss 28 kilo av ryggsäcken och vandra ut en helikopterfärd eller två båt från fots för att fiska harr och röding och inte minst tömma en 25 paket morimor. Härligt. Och hur länge ska vi vara ute då? Det blir 6 dagar i alla fall. Från bildörr till bildörr. Det blir 5 hela jaktdagar. Kan man sammanfatta det så. Och hur många andra människor eller ekipage förväntar du dig att stöta på den här turen? Ja. Det där är ju alltid lika spännande och man är ju lika nervös inför varje säsong. För man har ju talat om att det är så mycket människor ute i fjällen. Och båttryck och sådär och svårt att köpa jaktkort och så. Men det måste gälla några andra fjällen än om vi är. För där är det alltid gott om plats. Och i år så såg jag att första dagen som vi jagade så kanske det var en person till. Och sen så var vi ensamma på området ett par dagar och sen kom det någon igen. Så att räknar man att vi ser någon enstaka person till där det vissa dagar inga andra alls. Mm. Sen kan de vara långt borta i samma område också. Mm. Nu var det ett par dagar sedan jag var noga in så det kan ha tillkommit. Men så har det ju varit innan, eller hur? Precis, de föregående åren så har vi ju, minst vid något tillfälle så har vi bara sett en helikopter som har flygit förbi. Och vid något annat år har vi kanske mött två, tre människor kanske max, eller sett. Ja, så. Ja. Då har vi också kanske funnits oss vid någon sån här stuga där det har varit lite mer aktivitet. Ja, det är kul. Har du några farhågor då inför turen i år? Nej, jag känner mig väldigt confident måste jag säga. Det här fungerar alldeles utmärkt. Jag känner mig. Du har ju hunnit träna och sånt också, eller hur? Ja, något ut och löft och sprungit och sådär, lagt om tak och så har man gjort också. Ja. Så att man känner sig ju elastisk i kroppen. Ja. Hur går det med packningen, Marit? Det går fint tycker jag. Ja. Ja, kanske lite efter dig som vanligt. Men ändå på god väg tycker jag. Ja, nu ska vi trycka ner det här i byggsäckarna och faska ut. Det blir bra. Det ska bli super att komma ut på trailen, ska man säga. Och prova benen lite. Och solen är med oss. Lappmesarna lyser med sin frånvaro trots den gamla granskogen här. Och vi ska vika av bort. Ner så här. Och över något fjäll och berg där borta. Oh ja. Ja, Marit, nu har vi vandrat ut här idag. Lite kortare än vi brukar. Precis, så välkomna till Rissjön. Ja, precis. Ibland har vi gjort turer på en 18-19 kilometer ut, men idag var det mer 5-6-7. Det här är så light hiking. Light hiking för att hunden är lite äldre.
Och av lite andra anledningar lite också. Lite kass. Ja, och så precis. Lite manlig förkylning på det. Ja, skönt att jag slapp säga det. Ja. Men nu är det en liten kopp kaffe. Ja. Björn har ju redan lyckats med konststycket att skjuta två ripor på vägen ut. Exakt. Och hunden ställde sig och gevären var ju nedpackade i väskan och delade. Men Björn han packade upp det fort och satte ihop vapnet. Och sen hunden stod. Och sen gick vi fram. Och sen bara sköt Björn en fantastiskt fin dublé. Och riktigt fin jaktsituation skulle jag vilja säga. Fin att få betrakta. Vi då slår läge och tälta i det är 5 dagar eller? Ja. 5 dagar. Sen blir det flyttning och sen blir det hem. Ja, så är vi glada för. Vi har fantastiskt väder, helt perfekt väder. Vad kan det vara? 15-16 grader. Inte så mycket blåst, men ändå tillräckligt mycket för att hålla myggen borta. Ja. Och solskydd med lätta mål. Och vi har inte sett en kotte när vi parkerade bilen. Överhuvudtaget. Och inte hört några smällar, inte hört några, inte ens ett helikopter faktiskt. Så att det har varit väldigt lugnt på det viset. Skål, med kaffeskål. Så, med jakt med stående fågelhund så är det normala att hunden går upp så får vittring. Och sen jagar mot vinden fram och tillbaka i 200-300 meters löper på det här sättet. I ganska hög fart. Och köra ett par timmar, någon timma, en halvtimme, ett par timmar beroende på hund. Och sen pausar man. I vårat fall så har vi ett mycket lugnare tempo. Och beroende på en äldre hund men också en hund som gärna håller sig närmare. Men är väldigt säker på att inte missa ripor på andra sidan. Snabbare hundar går säkert förbi mycket mer. Nu har hon hittat någonting annat här. Luna, stanna! Nej, det är väl fejat horn va? Det ska vi inte äta. Men nu ska vi jaga av och sådana här salixområden som är här framme är ofta väldigt heta. Man kan ju också styra lite vad man jagar efter biotopval naturligtvis. Ja, men jag är här. Nu står hunden här tvärs över. Vi kommer på fel sida. Ja, om du gör det så går jag upp då. För du har, kan du komma, för jag har skjutit så mycket. Jag går in här. Jag tror de är framför dig. Ja.
Vänster. Och så får jag plats eller? Kaffe och vatten. Ja. Ja, det gör han. 11 ripor. Jag går på den här sidan av björken här då. Där är den. Ser du? Nej, inte skjuta. Det är två. Det blir ingen ripa. Ja, utan det är ingen ripa.